before we left, that's just see what they think they care. Just see. I mean, do they get out some of the dirt? Åh gud, var råkar jag? Shit, jag kollar på skärmen. Shit, jag får åka in i berget och fucking stanna. Jag kommer inte upp dit. Åh gud. Du mannen. Det var bra, det var tre att jag känner dig. Var du över mig eller under mig? Jag är längst ner. Jag är död, jag är död. Jag är så fucking död. Hon är inte, alltså. Jag tycker nästan synd om honom. Hon är så fucking dålig, den killen. Döda honom. Mm, I want it, please. Yes. Men alltså, va? Va? Alltså, du måste in där. Han är inne. Jag vill rösta mig fort, rösta mig fort, bara rösta mig. Ja, men, kan du... Åh, nej. Jag måste gå och lägga mig också, för jag är uppe. Jag ska, måste gå och lägga mig snart. Eller du får det så bra.
Thank you for watching and don't forget to leave a like and subscribe for more content.